Välkommen till kvällens Bara politik, idag med mig Alexandra Karlsson. Och idag kommer vi såklart ha fokus på regeringsfrågan. Alldeles strax kommer Miljöpartiets gruppledare Maria Färm hit till studion. Och vi kommer också prata om Centerpartiets roll här senare ikväll i då regeringsförhandlingarna som nu pågår. För det var ju i veckan som talmannen Andreas Norlén berättade att han byter strategi. Och istället för att utse då en ny sonderingsperson så kommer han istället då att föra gruppsamtal med de fyra olika regeringskonstellationer då som man har hört i de här samtalen med partiledarna. Och under gårdagen så mötte han just partiledarna i de här fyra olika regeringsalternativen som man då kunnat identifiera under sina samtal. För det första en stor koalition eller samlingsregering med Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Allianspartierna i någon kombination. För det andra Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Centern och Liberalerna i en koalitionsregering. För det tredje Alliansen i koalition med Miljöpartiet. Och för det fjärde Alliansen eller någon av de varianter som Ulf Kristersson syftade på när han talade om 4-3-2-1. Så det lät det från talmannen Andreas Norlén tidigare i veckan. Och nu har vi med oss Miljöpartiets gruppledare Maria Färm här i studion. Välkommen till Bara politik. Tack så mycket. Vi hörde ju, Miljöpartiet nämndes ju i tre av de här fyra förslagen. Hur känns det först? Ja, för oss så känns det ju viktigt att vara med och försöka hitta en lösning som innebär att Sverige kan styras framöver. Att vi får till en handlingskraftig regering och att vi säkerställer att Sverigedemokraterna hålls borta från inflytande över politiken. Att Sverige inte går samma väg som många andra europeiska länder där auktoritära, främlingsfientliga partier har getts inflytande över politiken och faktiskt förändrar demokratierna i grunden. Och hur tycker du att det varit då när han gjorde den här skiftet och att han tar en mer aktiv roll, talman, med de här gruppsamtalen? Alltså hur har det varit, skulle du säga? Det genomfördes ju ett antal samtal igår och nu så avvaktar vi vad talmannen kommer att göra i nästa steg. Och det här är ju en lite speciell period för att det har ju gått väldigt lång tid sedan valet och det brukar gå mycket snabbare i Sverige innan vi får en regering på plats. Och det har ju varit två sonderingsperioder och nu de här gruppsamtalen också med olika regeringskonstellationer som talmannen har velat föra samtal kring. Så att vi får avvakta och se vad det som talmannen kommer göra härnäst och vad nästa steg blir helt enkelt. Vad tycker du att han ska göra härnäst? Det har jag inga åsikter om utan det är talmannen som har det mandatet att se vad som kan behövas för att faktiskt komma framåt i den här processen och för att partier ska kunna samtala med varandra och komma närmare varandra så att man också kan komma närmare en lösning och en regering. Och Miljöpartiet då, vad går ni in med i de här då, ja, förhandlingarna kanske inte är, men i de här samtalen? Alltså vad är era ingångspunkter i dem? Ja, nej, men det handlar ju såklart om att vi vill säkerställa att vi får en regering på plats som kan driva en modern politik, som en kraftfull klimatpolitik och säkerställa att vi har en politik som är grundad på humanism och värnar om demokratin och håller Sverigedemokraterna borta från inflytande. Vi vill gärna fortsätta i regering tillsammans med Socialdemokraterna. Vi ser också att det finns en anledning att en regering eller ett samarbete breddas till flera partier. Inte minst diskussioner med partier som har varit tydliga med att man inte vill ge Sverigedemokraterna ett inflytande över politiken. Och det handlar såklart om att det parlamentariska läget är ganska svårt och det är viktigt att en regering också kan vara stabil, kan driva politik och kunna få igenom sin politik i riksdagen. Några av allianspartierna har ju sträckt ut en hand till er, Centern, Liberalerna bland annat. Om vi ser det man kallar då Stockholmsmodellen, alltså Alliansen och Miljöpartiet. Vad säger du om den utsträckta handen från deras sida? Jag tror att det är bra samtal över blockgränserna. Det är viktigt och det är helt nödvändigt. Sen är ju en stor skillnad mellan Stockholmsmodellen, det vill säga att Miljöpartiet och de borgerliga partierna samarbetar i Stockholm. Det handlar ju såklart om att i Stockholm har de majoritet och kan därför driva igenom reformer. Och där har ju vi varit väldigt glada över alla de klimatåtgärder och miljöåtgärder som Miljöpartiet har lyckats komma överens om med de borgerliga partierna. Och också att man har säkerställt att papperslösa kommer fortsätta få stöd och att det inte införs ett tiggeriförbud och liknande. Men det är en helt annan sak på riksplan för att Miljöpartiet och de borgerliga partierna har ju inte en majoritet utan där skulle ju Sverigedemokraterna riskera att bli vågmästare eftersom de skulle kunna fälla budgeten och alla andra förslag.
Varför tror du att de sträcker ut den här handen åt just er? Trots det att det finns liksom inte en majoritet eller så. Varför tror du att de gör det? Jag tror att i det här läget så behöver man samtala så mycket som möjligt. Det är så man kan komma framåt. Försöka ha förtroendefulla samtal som gör att man också kan diskutera vilken typ av styre som Sverige behöver. Och där handlar det såklart om att det är viktigt att se, inte minst när det handlar om partier som kanske ligger långt ifrån varandra i vissa frågor, men nära varandra i vissa frågor. Inte minst grundläggande värderingar om vad vill man att Sverige ska stå för. Och vilken politik vill man inte ska få inflytande? Och där är ju ett rejält hot att Sverigedemokraterna faktiskt skulle få inflytande av politiken. Det skulle kunna förändra Sverige i grunden egentligen. Och jag tror att det är många som är oroliga för vilka konsekvenser det skulle kunna få för flyktingar, för kvinnor, för hbtq-personer. Det är någonting där det såklart är viktigt att andra partier, demokratiska partier som vill att samhället ska vila på en helt annan grund, också prata med varandra. Men ni från Miljöpartiet, ni skulle hellre se då en regering ur ert perspektiv med Socialdemokraterna och något av de liberala partierna hellre än med vänstern som ni har haft den här mandatperioden? Ja, allt det här handlar ju såklart om vad tror man är möjligt för att kunna skapa ett stabilt styre som också innebär att regeringen som tillträder kan få igenom sin politik. Och där är det ju ett komplicerat läge, och det visste vi ju redan på valnatten att där är det svårt eftersom ingen av de traditionella blocken har fått en majoritet. Och därför kan det bli därför är det ett svårt läge, och det är därför det tar så lång tid också. Men det vore såklart mycket bättre om man kunde säkerställa att det finns fler partier som kan komma överens och samtala just för att det överhuvudtaget ska vara en regering som har en möjlighet att tillträda och sen en möjlighet att också få igenom sin politik. Mm. Det kommer ju olika konstellationer för de där fyra då, från talmannen, så kommer det även från andra personer. Det är många som har tankar om regeringsbildningen. En av dem är Per Garton som skrev på Expressen Debatt här i veckan, tror jag att det var, om ett så grönvänsterstyre som han såg. Det skulle då vara Miljöpartiet, Liberalerna och Centern med Annie Lööf som statsminister i en sån regering. Vad säger du om det? Det som Miljöpartiet har sagt, det är att vi vill inte stödja en regering som är ledd av Ulf Kristersson. Vi skulle vilja fortsätta samarbeta med Socialdemokraterna och med andra partier som vi ser, inte minst Centern och Liberalerna som ju har varit tydliga med sitt avståndstagande till Sverigedemokraterna. Däremot så är det ju så att om en regering ska tillträda och kunna få igenom sin politik så krävs det ett visst antal mandat. Och där räcker ju inte CL och MP, utan det är ju såklart oerhört viktigt att det blir ett starkare styr än så. Socialdemokraterna är ju det största partiet och det därmed är en självklarhet. Om vi pratar lite mer om Miljöpartiet så meddelade Gustav Fridolin att han kommer lämna som språkrör på kongressen nästa år. Vem vill du se som nytt språkrör för Miljöpartiet? Det tänker jag inte spekulera. Det finns många kompetenta politiker i Miljöpartiet. Gustav Fridolin, han kommer ju lämna i maj. Vi har ju rotationsregler, så det innebär ju att vi väljer nya språkrör med jämna mellanrum eftersom man inte får sitta hur länge som helst. Och jag hoppas det blir en bra och öppen process. Att man diskuterar vilka värderingar som är viktiga för ett språkrör och för partiet framåt. Vilka kriterier som behövs. Och jag vet att vi har många personer som är kompetenta och ser fram emot det. Det kommer en halvår. Mm. Man har ju också, ni har ju en man och en kvinna som språkrör, och några har ju öppnat upp för att man kanske skulle kunna se i framtiden kanske två kvinnor som språkrör. Vad tänker du om det? Jag tycker att dagens modell är bra. Jag tycker det är positivt att vi har en man och en kvinna som språkrör. Mm, okej. Okay. Jag tänker också en fråga innan vi slutar. Det är frågan om budgeten som är ganska aktuell. Och det ser ju ut i alla fall nu som att det kommer bli en övergångsregering som kommer lägga då en budget, en väldigt opolitisk budget då. Moderaterna har meddelat att man kommer lägga sin egen budgetmotion. Vad tänker du om det beskedet från Moderaternas sida? Nej, men jag tycker det är problematiskt att Moderaterna på något sätt vill använda budgetprocessen som en bricka i spelet om regeringsbildningen. Det är viktigt att faktiskt få en regering på plats, en stabil regering, för att en kommande regering kan ju också lägga en tilläggsbudget med den regeringens politik. Så det här blir
mest som ett spel. Jag tror att det viktiga nu är att ha seriösa, förtroendefulla samtal för att faktiskt hitta en lösning på riktigt. Så att vi får en regering på plats och får en väg framåt för Sverige, för det är det som är det centrala. Tack så jättemycket för att du kom hit. Maria Färm, gruppledare för Miljöpartiet. Alldeles strax kommer Vänsterpartiets gruppledare komma in hit till studion. Vi ska fråga och prata bland annat om om Vänsterpartiet känner sig utfrysta i de förhandlingarna som nu pågår. Men på tal om just budgeten så ser det alltså ut som att det kommer bli en övergångsregering som kommer få lägga fram sin budget. Och idag så höll finansminister Magdalena Andersson en pressträff där hon förklarade då hur en sån budget kommer då att se ut om det blir aktuellt. Vi kommer ju inte lägga fram en rödgrön budgetproposition utan en budgetproposition från en övergångsregering. Det kommer vara en avskalad budget utan partipolitisk inriktning. Övergångsregeringens finansminister Magdalena Andersson höll på onsdagen en pressträff där hon berättade att hon bett riksdagen om dispens för nya principer angående budgeten. I en av principerna framgår det att lagförslag som är politiskt okontroversiella och inte kan hämtas upp i en förändringsbudget inkluderas i de fall där det råder politisk samsyn. Någonting som Moderaterna lyft är pensionärskatten till exempel. Men det är inte bara att förslag ska vara okontroversiella. Det handlar också om att de inte ska kunna så att säga, justeras under pågående budgetår. Och det är de allra flesta satsningarna är fullt möjliga att komma med en ändringsbudget. Något som tycks vara okontroversiellt bland riksdagspartierna är ju höjda anslag till polisen till exempel och kanske till försvaret. Är det någonting som skulle kunna finnas med? Vi ska nu tillämpa de här principerna, men pensionärskatten har ju en speciell ställning i och med att det handlar om inkomstskatt och det kan inte justeras under pågående budgetår. Det kan ju anslag till alla myndigheter göra. Återstår att se hur det blir med budgeten. Vi kan ju också ha en ny regering på plats som lägger sin budget. Annars blir det alltså en övergångsregering som kommer lägga budgeten här om en liten stund. Nu har vi fått in Vänsterpartiets gruppledare Mia Sydow-Mölleby här i studion. Välkommen. Tack. Först, tror du att det kommer bli en övergångsregering som får lägga budgeten? Eller tror du att vi kommer ha en ny regering på plats tills dess? Nej, jag tror att det blir en övergångsregering som får lägga budgeten. Det är för kort tid för att hinna ordna en hel budget, men däremot så en ny regering får ju lägga en ändrings- och tilläggsbudget. Mm. Vänsterpartiet är ju det partiet tillsammans med Sverigedemokraterna då, som inte har blivit inbjudna på de här samtalen som talmannen hade, de här gruppsamtalen då. Vad tänker du om det, att Vänsterpartiet inte blev inbjudna till några sådana? Ja, han har väl inte tyckt att vi bör ingå i det här skedet, sen får man väl se. Vi har ju fört samtal ändå, så att våran uppfattning om det är ju känt och vad vi tycker om regeringsbildning, men vi har ju inte varit med på de här, men vi för våra samtal med talmannen i alla fall. Och har ni pratat med talmannen efter de här gruppsamtalen som hölls igår? Vi pratat med talmannen sen, ja, igår. Mm. Och vad tänker ni, hur tycker du att läget ser ut framåt? Ja, det behöver ju vara någon form av diskussioner som det ser ut just nu. Som pågår och någon måste ändra sig eller göra något annat än vad man har sagt från början. Å andra sidan så kan man också säga att det är inte så enormt stor skillnad mot hur det var före valet. Det är fortfarande så att SVMP, det regeringsunderlaget, är större än alliansen. Så på det sättet är det likadant. Skillnaden är mindre, men det är fortfarande så att SVMP är större. Sverigedemokraterna är vågmästare, det var de tidigare också. Men hur ser du på ditt partis roll just nu? Alltså hur ser du, känner ni att ni är lite uteslutna ur de förhandlingarna som pågår? Eller hur känner du om Vänsterpartiets roll i det som sker nu? Nej, alltså vi är ju med för samtal och vi kommer ju att vara med och påverka. I de flesta av de här situationerna så är det ju också så att man måste ha oss med på båten för att få igenom det regeringsunderlag de förslag som kommer. Så att då kommer ju vi vara med och påverka i det. Och hur är Vänsterpartiets och Socialdemokraternas relation just nu, skulle du säga? Ja, vi pratar ju med varann. Och vi har, Stefan Löfven är ju vår statsministerkandidat. Och vi ser ju fortfarande att SVMP är det större blocket. Så att, och vi har kontakter hela tiden. Så att vi pratar. Men om man ska tolka ändå Stefan Löfven så tolkar jag det som i alla fall att han gärna vill att Centern och Liberalerna ska komma över till någon form av mittenregering. Och det innebär ju då att Vänsterpartiet inte är del av den då. Alltså, vad tänker du kring det? Det har ju Löfven sagt länge. Alltså, han vill ju ha ett mittenstyre och han vill ju
vad ska jag säga, bryta upp blockpolitiken, så det är ju inget nytt. Men även om man vill det, så är det ju så att Vänsterpartiet är ett av de partier som har gått fram. Det är det enda partiet i den rödgröna konstellationen som har gått framåt i valet. Så att ska den regeringen komma fram, så måste man ju ändå prata med oss. Det är ju inte så att det är självklart att man liksom... Man måste ha oss med på båten för att kunna bilda regering i den konstellationen. Så ser det ut. Och det förstår ju de partierna då, att då måste de ju prata med oss, och det gör de. Mm. Men om vi säger då att de skulle gå fram en helt utesluta er ur allting, alltså hur skulle ni agera då från Vänsterpartiets sida? Ja, de skulle ju förmodligen inte gå fram. Jag har svårt att se att man skulle gå fram med en mittenregering utan att prata med oss. Vi har ju varit med i den senaste regeringsbildningen på det sättet att vi har förhandlat budget. Vi har ju inte suttit i regering, men vi har ju varit med och fått igenom väldigt mycket politik. Och ska vi släppa fram en regering nu, så kommer vi ju också förstås vara med och prata och vilja påverka. Skulle ni släppa fram en regering med borgerliga partier? Vi vill ju släppa fram en regering med så mycket vänsterpolitik som möjligt. Men vi ser ju att som situationen ser ut idag, så behöver man förmodligen göra saker över blockgränserna. Men för oss så är det ju så att våran främsta kandidat, våran statsministerkandidat ska jag väl säga snarare, är ju Stefan Löfven. Vi kan ju se att man skulle kunna ha en regering med bara S som förhandlar åt olika håll i olika sammanhang. Det är ju en möjlighet. Ska det vara någon annan regering, så måste man ju också lyssna på vad vi tycker. Och vad tycker du att talmannen bör göra nu? Ja, svårt att säga vad han bör göra. Jag tror att han funderar nog ganska mycket själv på vad han ska göra. Jag tror han kommer att fortsätta samtala med kanske med olika partierna en gång till, och sen kanske nya grupper, jag vet inte. Jag tycker det är lite konstigt att inte SVMP är en gruppering som man har pratat med, eftersom den grupperingen är större än alliansen som man har valt att prata med. Så det är kanske nästa steg, att ändå föra samtal tillsammans med SVMP på en gång. Mm. Men hur tror du är den? Det skulle du inte heller gå igenom. Nej, men den är större än alliansen. Och alliansen är ju en gruppering som man har pratat med. Och den är ju faktiskt mindre än SVMP. Och tror jag att säga till sist, det är många som säger att det tar lång tid. Många väljare som kanske tänker lite grann vad ni håller på med. Så, vad tänker du om att det tar så pass lång tid och känns som att det är ett väldigt låst läge fortfarande? Tänk att de som har varit väldigt, väldigt tydliga med att ställa upp motstridiga villkor, de kanske kommer att tänka sig för nästa gång innan de gör på det sättet. Sen, ja, lång tid, det gör det ju. Men det kan man ju också säga att det är väl bra. Man inte hastar fram något som inte funkar sen i slutändan. Det måste ju vara så att man faktiskt pratar om något som också fungerar. Sen har en del partier en tendens att hasta iväg kanske. Jag kan tycka att avsätta statsministern så snabbt utan att ha något alternativ, det kanske inte är det allra fiffigaste. Man kanske ska tänka lite mer innan, och på det sättet är det väl inte så dumt att det får ta lite tid. Och när tror du att vi har en ny regering på plats? Nej, det vågar jag inte gissa. Gör du inte det? Nej, det vill jag inte göra. Okej, återstår att se. Det blir en cliffhanger. Ja. Tack så jättemycket för att du kom hit. Vänsterpartiets gruppledare Mia Sydow Mölleby, alltså här i Bara Politik. Och nu ska vi alldeles strax höra vad två liberala ledarskribenter säger om Centerpartiets roll framåt här. Det är ju som så att Centerpartiet har pekats ut som de som har nyckelpositionen i vem eller vilka som kommer då att kunna bilda en regering. Alldeles strax mer om det, men först ska vi höra hur det lät när partiledarna då, hur det lät från partiledarna ska säga efter att de hade varit på de här gruppmötena hos talmannen igår. God morgon, förhoppningar på dagen. Är det några förhoppningar på dagen? Du har sagt att du vill dyrka upp låsningar. Känner du att det har börjat röra sig någonstans? Ja, men för att lyckas med det så måste man ju ha förtroendefulla samtal. Det tycker jag vi har haft idag. Mm. Vad händer? Nu så tror jag att vi ska bara gå fram. Vad kan du säga om mötena som har varit idag? Att det återstår ett möte, så att det är på väg in till det nu. Ni ska prata om allianser när ni närmar er att få igenom en sån omröstning. Jag har inga kommentarer att göra mer i det här läget, utan nu går jag in till nästa möte. Du, den svåra frågan då. Är det någon som har ändrat sig idag? Jag har inte ändrat mig. Det är ju inte uppenbart att någon har ändrat sig, men jag tror inte att de hade förväntningar på det. Behövs inte det? Då tar det senare. Då blir det senare då? Ja, kanske det. Mm,
Då har vi två nya gäster här i studion. Jag säger välkommen till Amanda Sokonitsky, ledarskribent på Dagens Nyheter, och Patrik Kronqvist, ledarskribent här på Expressen. Välkomna till Bara Politik. Tack så mycket. Tack. Igår hade ju regeringsbildningen en ny fas, kan man säga. Talmannen, han mötte ju då de här fyra olika konstellationerna, regeringskonstellationerna som han har sett i sina samtal. Först, vad tänker ni kring den här nya strategin från talmannen? Jag tror att det är jättebra faktiskt. Nu börjar det hända lite saker. Problemet med de här tidigare sonderingsrunderna tycker jag det har varit att det har varit ganska uppenbart att det inte skulle leda någonstans. Så ändå fick både Ulf Kristersson och Stefan Löfven 2 veckor var. Det kändes ju som en evighet för att konstatera liksom någonting som man kunde räkna ut på förhand. Och det här, de här sonderingspersonerna finns ju inget stöd för heller riktigt i lagar och regler. Så att det finns inget som hindrar att talmannen tar en mer direkt roll. Och det som jag tror är viktigast är att han faktiskt i alla fall började hinta lite grann om att han skulle kunna tänka sig att lägga fram en statsminister till riksdagen. För det är då klockan börjar ticka. För att har man 4 sådana omröstningar så blir det nyval. Och jag tror att det hotet faktiskt kan dyrka upp några av de låsningarna vi ser nu. Mm. Vad säger du, Amanda? Det tror jag också. Jag tror att det är nyvalet som är den avgörande faktorn, hur nära man är det. Däremot är jag inte säker på att den här vändan är så himla, att vi kommer få ut så himla mycket av den här vändan när man ska ha gruppsamtalen. Jag tror snarare att funktionen utifrån den i så fall kanske är att man bryter. Att man var inne på ett spår som man insåg inte fungerade. Och hur ska man då ta ett omtag? Ja, genom att säga att nu har vi gruppsamtal några dagar och så går vi vidare sen. Så jag tänker mig att det här är mer som en paus för att sen kunna komma med något nytt. Mm. Ja, men vi hörde ju, det var väldigt lite prat ska vi säga, från partiledarna efter de här samtalen igår. Men tror ni att de har gett någonting i processen? Eller har det bara varit också ett steg till någonting annat? Alltså, vad säger ni? Tror ni att de gav någonting? Nej, konkret? Det tror jag inte. Jag tror att alla vet var andra partiledare står. Det finns inget oklart i det. Problemet är att man vet lite för mycket om det, för att man vet att de är väldigt kategoriska och absoluta, att ingen är redo att förflyttas. Så jag tror att det behöver man inga gruppsamtal för att konstatera, utan det har varit väldigt tydligt hela tiden. Mm. Den nyckelspelaren som de flesta pekar ut i det här, det är ju Centerpartiet och Annie Lööf. Alltså, hon sa igår fortsatt att de vill hålla ihop alliansen. Alltså, kan hon göra det i dagsläget? Kommer det att gå att hålla ihop alliansen i att få en regering? Jag tror att det blir väldigt svårt. Jag tror snarare att det handlar om ett litet blame game, som det heter på engelska. Att hon inte vill ha skulden här för att ha fått alliansen att spricka. Så det jag tror man ska se på det talet på det sättet helt enkelt. Det blir väldigt svårt. Den här stora tanken som hon har om en stor koalitionsregering. Jag förstår inte varför den ska vara så himla stor att man ska ha båda allianspartierna och Socialdemokraterna. Att den blir onödigt stor, att det blir svårt att komma överens om någonting. Och, dessutom har ju både Ulf Kristersson och Stefan Löfven sagt nej till den idén. Så att, jag tror att det handlar om att man inte vill ha skulden för att vara alliansens dödgrävare. Ja, det ligger mycket i det. Och sen dessutom så tror jag att det handlar också om att poängtera för hennes del att det är 3 nyckelpersoner i den här regeringsbildningsfrågan. Det är inte bara hon, det är också Stefan Löfven och Ulf Kristersson. Och till exempel har ju de andra partierna, småpartierna i mitten nu, sagt att Ulf Kristersson och Stefan Löfven borde prata med varandra för att de två ska kunna göra det. Kan de släppa igenom. Så jag tror att det är också en faktor. Dels huruvida vem tar koll på alliansen mer officiellt. Men också en fråga om att visa att det finns faktiskt andra alternativ. Jag tycker också man anar här att det finns ett beslut och en inställning som handlar om att regering är inte bra. Att hamna i regering är inte bra i det här läget. Och då är det viktigt att hela tiden skjuta över bollen till någon annan för att det ska bli upp till dem att skapa den här på många sätt problematiska konstellation som det kommer bli oavsett egentligen vilken regering vi får. Mm. Ja, men det är en ganska intressant situation där Annie Lööf gärna vill att någon annan ska regera. Alltså, det är ju som du säger ett tecken på att man inte vill ha den här bollen och att man inser att var man än går nu på spelplanen så finns det rejält pris att betala. Mm. Och många pekar också på att hon kanske satsar på 2022 snarare Annie Lööf och att hon vill bli statsminister men kanske absolut inte just nu. Nej, och frågan är ju om det går att resonera så, för att det vi ser nu är att det blir ett problem att i varje presskonferens upprepa det man sa i valrörelsen trots att vi har ett valresultat och trots att andra partier har förflyttats under tiden. Jag tycker att det finns mycket som jag tycker är beklagligt med Moderaternas beslut. Men jag tycker ändå att det finns något befriande i att ge ett besked. Att man har sagt att vi går fram även om vi då behöver ett Sverigedemokraternas stöd. Sen låtsas man som att det betyder att man inte behöver ge dem något inflytande, vilket ju på många sätt är löjligt.
Men jag tycker ändå, där finns det något befriande i att man ändå talar ur skägget och säger att vi är beredda att göra det här. Och jag tror att det behövs att fler börjar tala ur skägget för att det ska börja hända någonting. Nu är ni nere på en intressant här när man, om man ska hålla på närmast med kremlologi här. Om man ska se någonting positivt de här senaste dagarna så här, tycker jag faktiskt att partiledarna pratar så relativt lite. För att tidigare när man har pratat mycket så har man ju för varje egentligen intervju och presskonferens så har man grävt sig djupare ner i skyttegravarna och upprepat sin valrörelseretorik. Att man nu är tyst kanske ger lite hopp om i alla fall om att man kanske börjar ompröva såna, sina positioner lite grann. Mm. En tanke och strategi från både Liberalerna och Center som har kommit här nu under tidens gång, det är att man vill locka över Miljöpartiet så att det blir Miljöpartiet och Alliansen. Vad tänker ni om den tanken från deras sida? Det är logiskt i bemärkelsen att Socialdemokraterna har upprepat största block. De har hela tiden hänvisat till största block är de som ska ta över makten. Och det har ju varit ett argument som bara handlat om att socialdemokrater tycker att socialdemokrater ska styra. Och egentligen inte särskilt mycket om principfrågan för att vi vet att största block betyder ingenting längre. Vi har tre block, alltså är det överspelat. Så i det ljuset så förstår jag att de vill göra en poäng av att ja, men nu kan vi bli största block, då får vi se om ni lever upp till era ord. Samtidigt blir det ju löjligt för att inte heller en sån konstellation har ju majoritet. Och vilket annat parti skulle släppa fram den konstellationen? Vi är tillbaka på ruta ett och därför blir det absolut en poäng i relation till Socialdemokraternas retorik. Men den står sig inte om man menar allvar med att skapa en ny regering. Varför tror du att de gör så då? Jag tror att det handlar mycket om vad som har hänt också på lokalt och regionalt plan i Sverige. Att i Stockholm har vi sett den här modellen där man har alliansen lockar över Miljöpartiet. Men det innebär ju faktiskt i Stockholms stads fall att den här nya styret får en majoritet. Och det blir ju inte på riksplanet. Och jag tror också att skillnaderna är större på riksplanet. Att det är lättare att komma överens om cykelvägar och skola och så vidare. Och det kanske betyder svårare att göra det på riksplanet. En del har också tolkat det här att Gustav Fridolin kommer att avgå till våren som att det kanske skulle öppna för det här. Men jag tror snarare att Miljöpartiet kommer söka sig mer mot mitten. Att hoppa över rakt in i en borgerlig regering, det tror jag är alldeles för stort steg. I alla fall att ta i ett enda steg så att säga. Mm. Jag tror inte man skulle behöva utesluta det om det innebar en majoritet. Men vad ska man vinna på det nu? Det finns alltså Miljöpartiets incitament är ju obefintliga. Det skulle bara betyda att man visar för väljarna att man hoppar fram och tillbaka utan att man... Och dessutom går man från en regering som har haft oerhört svårt att få något gjort till en ny konstellation som skulle ha precis lika svårt att få något gjort utan att bli fälld. Så att Miljöpartiet har ju ingen anledning att gå med på det i det här läget. Däremot kan man ju hoppas att i framtiden att det skulle vara mer relevant. Och jag håller med om att det är svårare på riksplanet än på kommunnivå. Men jag tror fortfarande inte att man behöver utesluta det. Att det skulle kunna bli en konstellation för till exempel 2022 då. Mm. Flera har ju pekat nu på bland annat Jan Björklund att Annie Lööf borde bli nästa sonderingsperson. Tror ni att det skulle hjälpa läget framåt om hon blev det? Jag tror på ett sätt skulle det kunna lösa upp vissa konflikter. Men då kanske snarare i förlängningen. För jag tror mycket av det vi har sett nu, både Ulf Kristerssons sonderingstid och Stefan Löfvens sonderingstid har handlat ganska mycket om charader. Att man har velat visa det uppenbara att det gick inte att bilda en alliansregering. Och MKD-regering fungerade inte och samma sak för Löfven. Så att jag tror möjligen att Annie Lööf på något sätt skulle kunna visa att hon i alla fall har försökt andra vägar för att hon senare ska behöva bryta något löfte. Men att hon själv skulle kunna dyka upp de här låsningarna, det tror jag inte. Däremot tror jag det blir lättare för henne att bryta löften senare. Men det man kan säga också är väl att Socialdemokraterna har pratat om att blockpolitiken är så fördummande. Och Kristersson har sagt tydligt att bara det är något alliansparti styr så är det bättre än inget. När han själv då skulle styra. Så med det argumentet så skulle man också kunna säga att bra, då kan de leva upp till de orden. För det finns ju i så fall ett alternativ att ha en väldigt svag och liten centerpartistisk regering som då får söka stöd hos Moderaterna och Socialdemokraterna i olika frågor. Det är ju på många sätt en jätteproblematisk variant. Men det finns fortfarande det alternativet. Och jag tror också att det är inte bara Annie Lööf som i ett sånt skede skulle behöva leva upp till sina ord. Utan det är också Ulf Kristersson och Stefan Löfven. Och till sist kort båda från båda då. Hur tror ni, vad tror ni Centerpartiet kommer välja för väg till slut? Amanda? Ja, det tycker jag är en otroligt svår fråga. Och ärligt talat vågar jag nog inte svara på den frågan ordentligt. Alltså,
På många sätt så tror jag att det skulle ta emot något ofantligt för Centerpartiet att släppa igenom till exempel Moderats minoritetsregering när det kräver SD-stöd. Men om man lyssnade noga på vad hon sa på presskonferensen så uteslöt hon ju inte det i ett senare skede så absolut som hon utesluter att det ska ske nu. Men jag föreställer mig att vi kommer ha en minoritetsregering och sen så om den leds av, och det kommer bara vara ett parti tror jag, men om det leds av Ulf Kristersson eller Stefan Löfven så vågar jag inte svara på. Om jag var tvungen att satsa pengar så skulle jag nog satsa på någon form av MKD-regering. Jag tror att det är det minst smärtsamma för Annie Lööf. Visserligen kan hon anklagas för löftesvek kring det här med att ge Sverigedemokraterna stöd, men samtidigt skulle hon kunna få igenom mycket av sin politik. Hon skulle också kunna få det här eftersträvansvärda Jonas Sjöstedt-läget där hon både kan ta äran av reformer som regeringen gör och kritisera den på punkter som hon inte håller med om. Och det skulle öppna för 2022, vilket har varit hennes mål under lång tid. Just det skulle hon ju i och för sig kunna ha också om det var en socialdemokratisk minoritetsregering och hon och Björklund agerar som just vad Vänsterpartiet haft för roll nu, nämligen att man deras godkännande krävs för att få igenom budgeten. Alltså får de väldigt stark påverkan på den ekonomiska politiken och annat. Samtidigt som man då kan stå utanför. Så den rollen skulle hon ju kunna... Alltså just den förtjänsten finns ju i så fall i båda läger. Ja, men det blir tuffare för henne tror jag att släppa igenom Stefan Löfven som statsminister. Med tanke rent känslomässigt. På, med tanke på vad hon har sagt under valrörelsen, hur hon agerat. Hon jagade honom genom debatt efter debatt. Och att sen hon skulle stötta honom. Jag tror att det blir dissonansen riskerar att bli för stor där. Samtidigt så skulle man då i det läget kunna säga att man har visserligen Stefan Löfven och att det inte är optimalt, men att han skulle tvingas driva borgerlig politik i mycket högre grad. Och det tror jag ändå skulle kunna gå att förklara för väljarna. Återstår att se hur det blir. Tack så mycket för att ni kom hit ikväll. Amanda Sokolnicki, ledarskribent på Dagens Nyheter, och Patrik Kronqvist, ledarskribent här på Expressen. Och fortsätt att följa oss här på Expressen och i Bara Politik. Vi är tillbaka nästa vecka igen. Samma tid, samma plats. Häng med oss då också. Tack för att ni har tittat.